min syrra som brukar redigera. Va? Varför gör du inte det själv? För att jag är inte så jävla bra på det faktiskt. Nej, men det är ju inte svårt, Benjamin. Jo, men jag alltså... Ja, men kolla, om jag gör så här då. Nu ska jag faktiskt övertyga er att jag är lite duktig. Och sen kan man bara lägga... Så lägger man... Oj. Och sen kan man blanda och så... Nej, men Benjamin, jag känner att du bara öser på här. Nej då. Det handlar om finess. Så jag gör så här istället, att jag lägger kycklingen ovanpå salladen. Ja, det var bra gjort. Eller hur? Mycket bra. Och, men... Ja. Nej, det är jättelyckat kanske. Men...